flipping, flipping, and I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom. Och vems ansvar var att kolla att vägen var öppen då? Låt mig vara. Sug i den djupan så. Det var man värt det bara för en skojsreaktion. Han kom fram här och han bara kliver ur bilen och bara... Varför ska vägjäveln vara stängd för? Här är sekreträdan. Vilken jäkla dag va? Nu lägger jag sig en gardin aktiv här. Ja, hur löser vi det här då? Ska man behöva prova upp vägen? Jag tror att alla här behöver något käk. Det är väl kanske prio ett, annars kommer vi slå ihjäl varandra i den där bilen. Prio ett, annars dör jag fan snart. Någon ska googla något krubb i Davos då? Nej, men vägen var ingen stängd här eller? Fan, det blir donkey meal på vägen. Trist. Men lite pizza hade väl varit gött va? Om jag filmar dig kan du visa exakt vad som har hänt nu. Vi har kört så här. Kommer vi hit. Fan. Vägen är stängd. Vad var det värsta du sa? Vad tror ni om vi skulle ha gått liksom? Bara traskat? För det skulle gå lika fort som att vi ska köra runt allt. Ja, det hade vi. Jävla björn! Fan, det här är bra bilder där. Det ser så dystert ut. Det här var fan dystert då. Det är fan Kjell Höglund. Ja, det har han lagt in Kjell Höglund. Man vänjer sig. Fan, det var fint här. Ja, synd att man inte ser något för man inte kan öppna ögonen för det är så ljust. Man kan ju se på vloggen hur det var. Jag ser inte ens hur jag filmar. Fan vad du äter, KJ. Har vi hittat en ny väg eller? Är det långt? Jo, vi må nästan käka någonting. Jag tycker det är en timme sån väg det här. Är det en timme sån väg? Minst. Jag tror fan det. Ja. Åh fy fan vad gött. Vi skulle haft lite sås på också. Det hade kunnat säga. Det var ju mummare. Ja. Ja, det är exakt det nu. Vi är framme här nu. Äventyr. Kom fram till slut. Ja. Perfekt. Var uppe i Davos och guiden liksom. Ja. Ny dag, nya möjligheter som vår kock Pelle brukar säga. Ja, man saknar han lite grann. Ja. Bumpa, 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 bumpa. Har du sett det här? Ja. Det är fan kul då. Nu är vi i Schweiz. Vad heter stället? Sos. Nära Sankt Moritz. Här kommer... Vad sa jag då? Sankt Moritz. Moritz. Sankt Moritz. Moritz. Boris. Sankt Boris. Vi är nära Sankt Boris. Nästa är ju... Sankt Moritz. Världscuptävlingar. Jag får träna lite nu då. Ska man väl behöva köra det här då? Det ser ut som jag är i Klövsjö nu. Klövsjöbackarna är det. Annorlunda. Ja, lite annorlunda. Är det så jävla vilket kontor! Ja, det är som Falufjällen. Ja, bra nog! Nu är jag topp här. Ser vi Storhången här bak i förgrunden här? Ja. Heter det?
Det är kyrkan i Klavsöra. Håller på att kika in banan för lördagens massstart klassiskt. Det ser ut att bli stakbana faktiskt. Så det är lite trist. Men så är det. Fult är det inte här i alla fall. Satan. Skapliga berg. Och jag vill passa på att påminna om att det går att köpa såna här glasögon som jag använder då. Om man använder länken nedanför YouTube-klippet. Då får man 15% rabatt. Exakt den här designen får man. Så passa på att gå in och beställa om ni vill ha ett par innan lagret är slut. Utan glasögonen då hade man inte överlevt. Vad fin det är. Det gör det så fin. Vad sa du? Det bor rätt mysigt här. Ja, lite stökigt bara men... Lite ljus då. Vi kan ju kika ut. Då må vi sätta på ett sånt här solskydd, linsskydd. Ja, det här huset var ju inte så fint då. Det håller ju på att renoveras, men... Slalombacke här bakom. Det finns lite berg här. Vad har vi åt det här hållet då? Ska vi se. Ja, det är berg här då. Det är lugnt. Hittar du berg? Ja, jag hittar berg. Fan vad ni njuter då! Snöa ju. Snöa? Ja. Det är ju fin kvällsol, eller vadå? Det regnar till en också. Vad det? Inte fan har vi någon balkong i alla fall. Hellre bränd än bra. Sant. Det är lördag, dags att tävla igen. 15. Klassisk massstart. Jag nämnde ju tidigare att det var en stakbana, men det... Ja, det är ändring på det. Det är ju teknikzoner då som man måste diagonal i. Och sen är det lite branta knixar som kan ställa till det. Så att det blir fäste för mig i alla fall. Hög höjd är det också. Jag har ju brukat prestera bra på höjd då, så att vi hoppas vi gör det idag också. Vi får se. Får se hur kroppen är sen 5 milen förra helgen. Det har varit ganska mör sen det, men det är bara att vänta och se då. Och försöka ge allt några sista världscuptävlingen för år. Ja, det gick bra det där. Jag tror det var en fjärde plats. Ja, men en fjärde plats som sagt. Det känns som att vi har tagit kliv nu för varje race som går. Jag känner mig stark idag. Ja, vi är nära första pallplatsen nu i världscupen, så då får vi sikta på att ta den i måndag. Trampa ur benen lite grann. Risifruttig. Fylla på. Lättätet och gott. Ja, idag är det ganska blåsigt. Ja, det snöar till och från då, så att vi kommer få motvind och kanske snö under loppet, så det kommer bli tufft idag. Men startar som 4. Och det är bra åkare runt omkring, så där. Det kan bli bra. Sista världscuploppet för åren då, så nu är det bara att ge allt. Ja, det är bara att köra nu då. Ja! That second place, ladies and gentlemen, has Christer Holm from Norway. First place in the winner of today's race is Sina Lexa Kruger, representing Norway. Några sista ord, Jens. Äntligen sopa här med nos. Kolla här, vet du. Här har jag... Åh, oh, jävlar, det var en bjässe det där. Det blir ostfondy när vi kommer hem. Ja, där satt den. Första pallplatsen i världscupen. Kom på sista världscuptävlingen för året, så det var väl skönt det då. Så att nu, det är nästan så vi längtar redan till nästa år och börja tävla igen. Precis kommit tillbaka till hotellrummet, så ja, ikväll får vi fira lite grann då. Och sen är det till att packa och fara hem tidigt imorgon bitti till Åsarna. Det var... väldigt länge sedan jag var hemma nu. Har nästan varit på resande fot sedan SM i
i Borås då, så det, nej, det ska bli skönt att få komma hem. Nu blir det till att duscha lite. Det är nästan som att man sitter i cockpit någonstans. Ja, det där är bra material. JAS-Gripen. De eskorterar oss till Östersund. För fina framgångar under VM för damerna. Det brukar de göra. Svenska armén när det blir medaljer. Ja, de måste ha blivit stridsmedot istället. Det ser mycket roligare. Ja, men jag tror han har en plats åt oss där. Han har ju en vind där. Ja. Känns det, Maja? Va? På privateskort av Försvarsmakten. Det känns väldigt mäktigt faktiskt. Det känns väldigt unik. Hedrande? Ja, det är det. Men det är coolt som fan. Ska du vara stolt över? Ja, det är jag. Vart är du vägen? Ja. Ja, nej, det är stort. Mäktigt? Ja. Jag är nöjd. Man hade gärna velat sätta i det istället. Ja. Har du sett ett sånt där förut? Ett JAS? Ja, alltså det var samma när vi åkte hem från Sebet. Typ JAS, Ina och Jonna. Ja, de hälsar att de lämnar oss om 30 sekunder. Ja, vad nära de flyger. Oj, oj, oj. Ja, men dra åt helvete, vad coolt. Krascha. Det där var definitionen av att vika av. Obehagligt. Vika av här, ja. Vika av här. Vad gjorde den där bollen? Och så lurken i magen. Då är vi hemma i Åsarna igen. Det är tisdag. Vi kom hem igår då. Så nu är jag ute och luftar mig lite grann. Köra ur kroppen lite. Så att, eller ja. Återhämta mig. Jag har blivit många veckor borta på vift nu, så nu blir vi hemma ett tag, så det är gött. Med det sagt så tror jag vi avslutar denna vlogg här då. Och kom ihåg, vill ni ha blisklasögon så får ni exklusiv rabatt via länken nedanför YouTube-klippet då. Och så får ni samma design som jag använder, så passa på och gå in på den och beställ glasögon om ni är sugna. Och såklart, glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen, så syns vi nästa vecka. Om ni har det så bra så hörs vi. Hej då!